God morgon på er. Hoppas det är bra med er. Det är en helt vanlig vardagmorgon och jag ska faktiskt iväg en liten sväng här på morgonen så att ni får hänga med mig här medan jag gör mig i ordning. Kaffe har vi såklart. Ja. Kaninen är här inne någonstans. Han tycker det är jättemysigt här inne nu, så som det ser ut just nu. Åh, gulligt. Ja, just det. Kaffe. Det måste vi ha. Ja. Jag ska göra mig ordning. Jag har tvättat mitt ansikte. Men mer än så, längre så har jag inte kommit. Det är nämligen så här att lite hudvård är slut eller på väg att ta slut. Och nu minns jag inte exakt när jag började använda det här. Den här har jag haft då på kvällen. Hej Ajax, nu ska han komma ut. Och den här har jag ju då på dagen. Precis innan dagkrämen då. Här är ju min nattkräm. Och det här är ju min dagkräm då, undersmink. Jag behöver byta ut. Hej, vill du komma ut? Vill du gå ut Ajax? Vill du komma ut? Här, kom. Här, jag ska öppna åt dig. Oj, varsågod. Här kommer han. Hejdå, tack för titten Ajax. Jag tänkte stänga här. Jag håller på att spela in en film, förstår du? Ja. Hejdå Ajax. Nej, men... Ångrar du dig? Va? Ångrade du dig? Va? Jag ska dörren vara öppen. Det är jättedumt om jag ska sitta och spela in en film här. Spring hem ett tag du Ajax. Spring hem. Ja, kom. Kom Ajax. Kom. Ja, spring hem. Här, spring hem ett tag. Ja, spring hem ett tag. Sådär, nu sprang han hem ett tag. Var var vi någonstans? Jo, ny hudvård. Jag kommer berätta om de här produkterna som jag har gjort slut på i min Emtis. Så att ni får veta vad jag tycker om dem då. Det här är ju ett ansiktsserum som jag använt på kvällen. Och... då är det så här att jag har köpt lite K-beauty. Alltså jag älskar Korean beauty. Speciellt produkter med snigelsekret eller snigelslem i. Visa. Och jag tänker inte använda alla nu. Men jag tänkte jag skulle visa dem i alla fall. Den här Snail Bee High Content Essence från Benton. Den har jag faktiskt tänkt att lyfta in nu i min hudvård. Jag ska se hur den ser ut. Oh. Den här ser jättespännande ut. Sen har jag 4 stycken andra produkter som jag inte tänker starta nu. Utan de tänker jag starta när jag har flyttat. Så jag visar upp dem nu. Men jag vill spara dem till nya lägenheten. För att jag känner inte riktigt nu att jag vill starta upp nya fina produkter. I och med att jag kommer ändå behöva packa undan och sådär. Ja, men ni förstår vad jag menar. Och de produkter som jag tänker spara tills jag flyttat. Det är Black Snail All-in-One Cream från Mison. Den här har jag testat förut. Den är så fin. Jag älskar den. Men den här får vänta nu tills jag är på plats i nya lägenheten. Jag har även en ögonkräm från Mison. Det har inte jag testat tidigare. Mison är ett väldigt fint märke som jag är jättenöjd med sedan tidigare. Så att den här kommer bli riktigt, riktigt skön. Jag har även en multifunction formula. Snail Wrinkle Care Sleeping Pack. Det här är ju någon typ av nattkräm eller nattmask. Så den här kommer ju passa jättebra ihop med ögonkrämen faktiskt. Sen har jag även en essence, Snail Repair Intensive Essence.
där. Så de här produkterna. Oj. Tetris. Nu sådär då. Oj, det blev nästan Robinson här nu. De här produkterna. Jag skulle inte gå vidare i Robinson-tävlingen, det märker jag. Oj, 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 oj. De tänker jag packa ner nu. Och sen så får vi se när vi ser dem nästa gång, helt enkelt. Men då har jag någonting fint att se fram emot. Och det kan behövas när man har flyttat sen. Då kan man behöva lite extra fin boost och lite extra omsorg. Ja. Det blir jättebra att ha de där fina produkterna framöver. Jag länkar alla produkter nedan så kan ni läsa lite mer om dem. Och det är ju affiliate-länkar. Rent hypotetiskt så skulle jag kunna tjäna en liten slant om ni handlar via de här länkarna. Jag har fortfarande inte fått någon utbetalning, för jag tror man måste komma upp till en viss summa. Och så pass många har inte handlat från mina länkar ännu. Men jag lägger ändå länkar, och då vet ni att handlar ni via de länkarna, vilket ni gärna får göra, så skulle det kunna bli en liten utbetalning till min kanal. Och de pengarna kan jag då återinvestera i kanalen. Men än så länge så betalar jag allting för mina egna pengar. Då vet ni det. Men hej. Det här är Karina från framtiden. Det var nämligen så här att när jag satt och redigerade min video så upptäckte jag ju att jag tog ju inte fram någon ersättare för den här. Va? Bielendas kräm med kameliaolja för 60 plus hud. Den är ju slut nu. Och jag har ju en kräm hemma. Nämligen från märket Ciaia. Det är ett polskt märke, riktigt budgetmärke. Och det här är då en kräm med kakaosmör och Q10. Och sen så är det vitamin E, F och A. Och cheasmör. Och den här är då anti-aging, den är mjukgörande och den är bra för åldrande hy. Det är ingen SPF i den här. Så därför så tänkte jag att den passar ju perfekt till natten. Och titta här, här har vi en plombering som var riktigt bra. Åh, det är en doft av kakao. Ja, men det här blir ju perfekt att ha på kvällen då. Ja, en kräm som doftar choklad. Oj, oj, oj. Och sen just i och med att det inte är någon SPF heller då, så passar det ju bra. Den här blir jättebra. Jag har flera produkter från Ciaia också hemma. Bland annat flera produkter med getmjölk. Och det har jag provat tidigare. Jag har haft en kräm med getmjölk och jag har haft en rengöringskräm med getmjölk. Och den är otroligt välgörande. Men liksom produkterna från Mison, så tänker jag inte packa upp dem här och börja använda dem redan nu. Utan jag spar dem tills jag är på plats i nya lägenheten. Och så försöker jag använda upp produkter som redan är öppnade på ett eller annat sätt nu innan jag flyttar istället. Så gör jag. Men då vet ni att det är på gång fler produkter från Ciaia. Och den här börjar jag med. Ser ni lystern jag fick i huden? Jag tyckte det var... Alltså, så här såg ju inte jag ut för 5 minuter sedan när jag började spela in den här videon. Va? Otroligt vilken lyster. Jag har bara gjort min morgonhudvård. Och sen har jag gjort mina ögon. Men vilket glow jag fick. Jättefint. Okej, då fortsätter videon. Och den här kanske ni har sett. Johanna Jonsson brukar ju använda den här. Det är Budgies Prep Talk och hon använder den som en slags primer i ansiktet innan hon sminkar sig. Den här vill jag starta igång med, för den här har jag varit så himla nyfiken på. Så den och den tänker jag ta in. Sen vill jag ha en ersättare till den här ansiktsoljan. Och då tänkte jag testa den här oljeserum alla hudtyper oparfumerad, mjukgörande, lugnande, reparerande från Kronans apotek. Den hade fått bra recensioner
Och det blir jätteroligt att testa den här. Jag kan länka den också nedan. Sen när jag handlade på Lyko senast så fick man även, ni vet, när man står där i kassan och ska checka ut så kommer det alltid upp så här, men vill du inte ha någonting mer, den här kanske? Så den här valde jag, det är ett märke som heter Revox och det är retinolserum och jag är van att använda retinol. Anti-wrinkle concentrate unifying regenerator. Helps to improve deep wrinkles, photoaging, uneven skin tone. Så den är ju perfekt. Jag har inte testat märket tidigare eller någonting annat från märket. Så jag vet ingenting om dem. Men det ser ju seriöst ut när det kommer i en mörk flaska. Vissa produkter kan ju vara ljuskänsliga. Och jag måste säga, det som The Ordinary började med en gång i tiden, de här. Det är ju, ja, många som... Som sagt, vad har tagit efter? Retinol är ju ett aktivt ämne. Så den här tänker jag använda på kvällen. Man kan ju bli lite känslig mot sol. Så den här lägger jag in på kvällen. Den här, Snail Bee, den går in istället för den här. Den ersätter den där på dagen. Den här fortsätter jag med ett litet tag till. Den är inte helt slut ännu. Men jag tar in den här som en primer. Mm. Det var det. Då ska vi se. Då ska vi ta och testa lite igen här nu då. Jag brukar ju alltid börja med caffeine solution. Min hud har blivit så himla mjuk sen jag började använda de här olika produkterna så regelbundet både morgon och kväll. Och det känns verkligen skönt att ta hand om huden. Nu testar vi den här nya oljan då. Ja. Ska vi se hur den går in i huden. Det blir ju himla intressant. Jag lägger på lite grann av den här bara. Då ska jag låta det här gå in i huden och under tiden gör jag mina ögonbryn. Alltså det har gått in jättefint. Den här oljan har gått in jättefint i huden. Under den lilla tiden det tog att göra mina ögonbryn idag. Ja, jag ska in en sväng till jobbet idag. Så att jag tänkte faktiskt bara slänga på mig ett hyfsat ansikte så jag törs träffa mina jobbakompisar. Alltså jag vill inte komma helt osminkad till jobbet om jag säger så då. För då kommer de tro att jag är sjuk. Och sen ska vi väl testa den här då. Oj. Ja, det är en liten sån här flärp på den. Det är ju bra. Jag tror inte man ska på särskilt mycket. Ja, den kanske räcker. Ingen doft tyckte jag. Oj, vad mjuk den var och fin. Sen är det ju sol ute så att jag lägger även på lite. Nu har jag en kvart på mig att lägga på mig en fräsch sminkning. Så det ska jag väl göra då. Då tar jag den här paletten. Det är ju Soph Does Makeup, Does Nails, Does Life. Jag vet inte vad hon heter idag nu för tiden. Hennes palett i samarbete med Revolution. Och sen så jag tar lite kallt. Jag vill alltså bara ha lite färg i ansiktet så att jag ser levande ut. Det är väl det. Jag vill inte komma till jobbet och se ut som att jag har haft 7 svåra år och en
jobbig natt och blivit överkörd av en ångvält. Det är ju ungefär så jag ser ut när jag sitter via Teams. Men man kan liksom gömma sig lite grann där bakom skärmen och glasögon och såna här grejer. Men kommer jag till jobbet på riktigt liksom, om man, jag syns i 3D, då kände jag väl ändå att jag vill inte att någon ska bli liksom, någon ska skicka in en orosanmälan till min chef. Att alltså Carina, hon såg faktiskt ganska så chaskig ut. Jag tror ni förstår vad jag menar. Ni som jobbar hemifrån eller har jobbat hemifrån och sen då ska börja gå in till kontoret någon gång lite då och då. Det är ju en... Ja. Det tror jag räcker. Sen lägger jag på lite skimmer längst fram. Störst skillnad kommer ju huden göra. Tycker alltid det är så. Att har man någonting vettigt på huden så kommer man långt. Det här på ögonen, det är bara för att jag själv tycker att det är roligt att få lite färg på mig på ögonen. Så. Den här är ju jättefin, den här paletten. Och jag har så mycket paletter som jag inte använder regelbundet. Jag har ju lite idéer sådär om vad jag skulle kunna hitta på när jag väl är på plats. Jag kommer få fler väggar i rummet. Här är det ju en hel garderobsvägg som liksom går bort. Som inte går att använda. Men på nya stället så går det ju att sätta upp hyllor. Jag kan ju till och med ha bokhyllor. Så att vi får väl helt enkelt se vad jag landar i. För någonting roligt. Men det känns som att det finns så mycket möjligheter som gör att jag skulle kunna få bättre överblick över vad jag har här i mina lådor. Så det känns jättekul. Alltså, ju mer jag tänker på flytten, alltså, och ju fler perspektiv jag tänker på, desto bättre känns det. Desto mer orimligt känns det att få kvar. Men det är väl så det ska vara. Det är så det är när det känns rätt. Att det är bara möjligheter som öppnas. Det är väl ungefär som när man träffar en ny partner. I början så ser man ju bara allting som är bra. Och kanske bara negativt med den man lämnar. Det är där jag är nu. Jag håller på att inleda ett förhållande med min nya lägenhet. Och det är bara positivt. Allting, alla perspektiv. Ur alla perspektiv är det bättre. Och det finns bara möjligheter, inga hinder. Ja, det här har varit väl jättefräscht och fint. Det är väl ingen som kommer tycka att jag ser hängig ut här inte. Ja. Alltså det här gick ju jättefort. Alltså det här med att sminka sig, det kan man ju göra i en evighet. Man kan ju lätt sitta och sminka sig 2 timmar. Eller jag kan göra det om jag till exempel håller på med någon avancerad sminkning eller någon, jag ska testa någonting nytt eller om jag ska göra eyeliner eller jag ska sätta på mig ögonfransar eller någonting. Men det går ju även att sätta på sig ett ansikte på 10 minuter som jag har gjort nu. Och ändå gör det så pass stor skillnad. Det ser väl fräscht ut. Den här ska vi ha bort nu. Och sen någonting på läpparna. Jag tror jag kör med den här. Eftersom den har jag i mitt projekt Midsommar. Det är ju en lipgloss. Fin färg. Men det gäller ju att... Det händer någonting här mellan uppdateringarna.
Den är även jättefin att ha på kinderna. Så då har jag den på kinderna. Så kanske det går åt något mikrogram till. Ja, ja men okej. Så här blev det. Perfekt. Och nu önskar jag er en fantastisk dag. Och så ses vi nästa gång. Hej då!